Och vi går vidare på talarlistan och det är Göran Hägglund, KD, som har ordet. Varsågod. Fru talman! Det har gått många timmar av debatt. Fortfarande finns det några kämpar kvar i kammaren. Men vi kan nästan säga oss emellan numera, tror jag. Jag tänkte prata lite grann om en konflikt som jag tycker att vi då och då borde uppmärksamma, som tar sig uttryck på olika områden men som vi ändå sällan diskuterar. Som jag ser som att vi har kommit att få en skiljelinje som rör synen på våra rättigheter och skyldigheter gentemot varandra och samhällsgemenskapen i stort. Jag tycker mig kunna iaktta att vi ser att det här med skyldigheter och plikt tonar ut. Och istället så blir det allt mer av krav eller offermentalitet som tar en allt större plats i resonemang, i den politiska debatten, i medievärlden och i många olika sammanhang. Och det här tror jag är en utveckling som vi behöver diskutera ordentligt. Den här skillnaden ställs allt oftare på sin spets och vi har nyligen sett det, vi har diskuterat Husby här tidigare flera gånger och kanske är det så att när nu de utbrända bilvraken har forslats bort och de krossade fönstren har bytts ut att det kan finnas utrymme för eftertanke omkring det här. Funderingar omkring varför det som inträffat faktiskt har hänt. För det är väl så att det som har hänt reflekterar någonting allmängiltigt i fråga om etik och moral. Och min egen uppfattning är att det vilar något slags allmänt moraliskt töcken som ibland stryks under eller förstärks i den allmänna diskussionen. Och man kan se det i ett antal olika teman som har trängt sig på i artiklar och uttalanden som om vore de en självklarhet. Vi har gång på gång fått veta i klartext eller underförstått att ungdomar i Husby eller för den delen någon annanstans eller om man inte är ungdom är uppgivna och att deras reaktioner är ett naturligt uttryck för det. Och det är naturligtvis, herr talman, ett nonsensresonemang. Med alla rimliga mått mätt så lever vi i en fantastisk välfärd och med ett exempellöst jämnt fördelat välstånd i vårt land. Alla har tillgång till fri skola, fri sjukvård, vi har generösa socialförsäkringar, vi har bidrag och stöd för den som behöver extra hjälp. Enskilda personer och det offentliga satsar betydande resurser i form av pengar och tid på det föreningsliv där alla möjligheter finns att kanalisera engagemang. Vi lever i en utvecklad demokrati. Vi har yttrandefrihet, tryckfrihet, vi har demonstrationsfrihet. Och det här gäller i alla delar av landet och Husby är förstås inget undantag. Ändå så har vi sedan bränderna startades gång på gång fått höra att det våld som utövas och den förstörelse som skett är ett slags uppgivenhetens naturliga pysventil. Med varierande grader av poesi så påstås att fattigdom eller arbetslöshet, armod, är då så pass stort i ett av världens rikaste länder att stenkastning mot brandmän eller poliser eller sjukvårdare är det enda kvarvarande uttrycksmedlet. Men det finns naturligtvis ingenting som rättfärdigar brinnande bilar eller flygande stenar. Jag nämnde tidigare här att Stefan Löfven drog till med att vår bibliotek och vårdcentralen i Husby hade stängt. Och även om det hade varit sant, vilket det inte är, så är det ju heller inte relevant. För det ges inga skäl i och med det att bete sig på ett sådant sätt.
Det handlar inte om fritidsgårdar, det handlar inte om avstånd till närmaste köpcenter. Jag tycker att det är väldigt viktigt att vara tydlig med att aldrig någonsin legitimera beteenden som för alla borde vara oacceptabla. Det finns anledning att påminna om att vi som enskilda personer faktiskt har huvudrollen i våra liv. Det har ingen annan, utan vi själva regisserar och vi lever huvudrollen. Och jag vet, självklart, förutsättningarna ser olika ut. Verkligheten är inte alltid rättvis, men det får inte leda till slutsatsen att vi inte har ett personligt moraliskt ansvar för vad vi gör eller inte gör. Vi har ett personligt ansvar. Man kan inte göra som så många har gjort sedan den första bilen i Husby började brinna och säga att jo, man har ett eget ansvar, men... Och sen kommer det alla möjliga förklaringar eller ursäkter som passar i den egna ideologiska dräkten som ska försvara det här. Här finns det inga men. Det egna ansvaret har man från början till slut. Jag tycker att det mycket är så att vänstern i sin världsbild som målar upp strukturer och förtryck som vilar över allt och alla och särskilt över vissa grupper, att man tar på sig ett väldigt stort ansvar när man säger att vissa har får veta att de är offer eller har rätt att känna sig kränkta. Att man här odlar en bitterhet eller en offermentalitet som om de tillåts växa bildar en drivhusmiljö som kan i värsta fall ta sig uttryck i form av våld eller andra uttryck som är obehagliga. Vi ser på många områden resultatet av en successiv värdeförändring, inte bara i Husby menar jag självklart, utan på en bredare front, där det personliga ansvaret upplöses i ett kollektivt krav på andra. Skuldbördan för det vilar tungt på ansvarslösa revolutionsromantiker och cyniska röstfiskare, vare sig de finns på tidningsredaktioner eller partikanslier. För de som drabbas är ju de boende som sliter med att få vardagen att gå ihop, de som arbetar, försöker ta hand om sina barn på bästa möjliga sätt, ge dem en god uppfostran, göra sitt bästa. De butiksägare eller företagare eller bilägare som får verksamheterna förstörda. De vars vardag som skakar i grunden beroende på våldsverkare eller ambulerande ligister som passar på att dyka upp i de här sammanhangen. Men allt är inte mörkt, herr talman, och det har vi lyst här tidigare. Vi ser de goda exemplen också. Vi har hört om rektorn som övernattade i sin skola för att vaka mot vandaler. Vi har sett föräldrar som går samman för att övervaka sina kvarter. Vi har hört om eleverna som tillsammans röjer upp i bråten. Och det är jätteviktigt. Skolan har en nyckelroll självklart, och den finns ju på samma villkor överallt i Sverige. Och vi behöver ställa krav genom skolan. Kravlöshet och inlärd hopplöshet måste ersättas med en positiv förväntan och krav. I Dagens Nyheter kunde man för någon vecka sedan läsa en fantastisk artikel som belyste utvecklingen på Ronnaskolan i Södertälje. Där man hade gått från en situation där hälften av eleverna klarade godkänt och kunde gå vidare till gymnasiet. Nu hade man på ett par års tid lyft upp de här siffrorna från 50% till 75%. Och hur hade man gjort det? Jo, man klargjorde att det fanns mål som skulle klaras av. Inga ursäkter accepterades, utan målen var tydliga. Man följer upp resultaten. Man hade tydliga ordningsregler och sanktioner för brott mot ordningsreglerna. Man involverade föräldrarna som fick skriva under ordningsreglerna och bekräfta sitt ansvar i det här sammanhanget. Och i Ronnaskolan så förväntas eleven spela huvudrollen i sitt liv, att ta ansvar för sig själv och sitt arbete. De här tankegångarna är ganska långt från revolutionsromantik och strukturteori. Man åstadkommer istället resultat genom att ha tydliga regler, att ha positiva förväntningar. Man reducerar inte människan till ett viljelöst offer, utan tror henne om gott,
vill arbeta för att stötta på olika sätt och ge utrymme för växt. Herr talman! Sverige är ett fantastiskt land, och vi har unika möjligheter och rättigheter. Att Sverige utvecklas så beror inte minst på en anda att vi ska göra vårt bästa i skolan, på arbetet, i samhället i stort. Och jag är bekymrad över en attityd som inte sällan vänstern för fram med resonemang som gör att man glömmer bort sambandet mellan rättigheter och skyldigheter, som legitimerar ett beteende som vi inte vill se hos varandra. Tack. Det, herr talman, borde leda till en skammens rodnad på åtskilliga vänsterkinder här i kammaren. Tack. Tack. Replik, Jimmy Åkesson. Herr talman, det är alltid lika inspirerande att tala så här sent i de här debatterna. En sak som slog mig där, det är att Göran Hägglund, han är så from och så fin så jag skulle vilja ge honom en kram. Men jag tänker inte göra det, du behöver inte vara orolig. Men det är svårt att inte hysa sympati för det som Göran Hägglund säger. Och faktum är, herr talman, att han är så nära men ändå så långt ifrån att förstå vad det här handlar om. Det låter lite som att Göran Hägglund lever kvar på 50-talet och i det fina svenska folkhemmet och i den fantastiska samhällsgemenskapen som han talar om, och så att nu har skett en liten värdeförskjutning som gör att man kastar sten på varandra och bränner bilar och så. Och till viss del är det ju lite så, men det saknas en dimension i Göran Hägglunds analys, nämligen 40 års massinvandring, 40 års så kallad integration. Det är den dimensionen som saknas. Och jag ställde frågor tidigare i både replikskiften och under mitt anförande. Varför sker det här i de invandrartäta förorterna? Men det sker inte i gamla bruksorter där till exempel ungdomsarbetslöshet och annat eller den sociala utsattheten är stor. Varför sker det inte i andra länder eller i andra storstäder runt om i vårt närområde där den ekonomiska ojämlikheten är så stor som den är? Det måste ju finnas en annan dimension också. Och jag menar att det är ganska enkelt att se att det beror på att man har genom en massinvandring fyllt på de här invandrartäta förorterna med människor som inte är en del av det svenska majoritetssamhället, aldrig kommer att bli det, utan som lever i parallella samhällen. Det skulle vara väldigt intressant att höra vad den fromme Göran Hägglund anser om det och vad han avser att göra åt den problematiken som han överhuvudtaget inte tar upp, tyvärr. Replik, Göran Hägglund. Herr talman. Ja, alltså Jimmy Åkesson tycker inte att jag talar på ett sätt som passar honom, och det får jag väl se som ett gott betyg. Det är ju så att om man tror att alla samhällen där vi har en homogen grupp i meningen att man har bott på samma plätt på planeten i alla tider kommer att bli ett gott samhälle, och är det så att vi har omflyttning av människor av olika skäl så får vi ett dåligt samhälle. Ja, då passar naturligtvis inte mitt resonemang in. Men min uppfattning är ju den att alla människor är lika mycket värda. Att alla människor har ett enskilt moraliskt ansvar för hur man använder sina resurser och hur man beter sig mot varandra. Och Jimmy Åkesson har ju en ovana. Ja, ovana är ju fel att säga eftersom det är själva idén med hans parti. Men att dela in människor i olika grupper som handlar om ursprung. Och jag har så otroligt svårt att förstå hur man liksom kan jobba politiskt eller ta det som utgångspunkt för det som gör hans parti unikt. Att ha en sån idé. Min idé är att göra Sverige, att bidra till att Sverige ska vara ett fantastiskt land dit människor faktiskt vill komma, inte fly ifrån. Ett land som är öppet för andra, inte en oreglerad invandring, men som är öppet för andra som har skyddsskäl. Ett land som bidrar till utveckling i andra delar av världen och som ser den enskilda människan. Oavsett allt, oavsett om de är man eller kvinna, oavsett om vilken etnisk bakgrund man har, vilken sexuell läggning man har, vilken ålder man har, precis allt. Alla människor är lika mycket värda, och det är utgångspunkten för mig i mitt resonemang, och där går skiljelinjen, Jimmy Åkesson. Replik, Jimmy Åkesson.
Herr talman, jag är medveten om den skiljelinjen och det var precis det jag också sa tidigare. Och det är klart att man kan ju tycka saker. Man kan ju inte vilja till exempel dela in människor i olika grupper. Jag har inte delat in människor i olika grupper. Det har inte Göran Hägglund heller eller någon här gjort. Utan människor är de facto i olika grupper. Det finns i olika kulturella grupper. Och genom den politik som har förts så har vi fått en massa olika kulturella grupper i vårt land. Och många av dem lever segregerat från det svenska samhället. Det är egna parallella samhällen. Det är ju ett faktum. Det kan man ju liksom inte tycka bort. Det finns ju där. Eller menar Göran Hägglund på allvar att många av de här människornas kulturella tillhörighet inte har någon som helst betydelse för deras utanförskap? Är det det Göran Hägglund menar? För den analysen kan jag inte förstå. För mig är det så självklart att det är vad det handlar om här och att det är det som gör att det är det som skiljer de här invandrartäta förorterna från andra delar där den sociala utsattheten är minst lika stor. Att här finns en annan dimension, ett kulturellt utanförskap som leder till att man inte är en del av det svenska samhället, inte ser det svenska samhället som sitt samhälle. Och där har vi kärnan av den här problematiken. Herr talman, när för drygt 100 år sedan väldigt många svenskar lämnade vårt land, ungefär 1 miljon, och flyttade till USA, så var det ju naturligt för många av dem att de slog sig ner på ungefär samma ställe. Jag vet inte hur många Stockholm eller Mora det finns i USA, men det finns säkert många där man slog sig ner för man delade erfarenheter och traditioner. Det här tycker jag var helt okej, självklart. Jag tycker också att det är helt okej om man självvalt bor tillsammans med dem som man känner en större släktskap med, så att säga. Det tycker inte jag är konstigt. Inte ett dugg konstigt, jag ser det inte som ett problem. Utan vad vi behöver göra är ju att fundera på, när det gäller svenskar eller personer som bor i vårt land, oavsett etnisk bakgrund, att se till så att tillvaron blir så bra som möjligt. Att det är så enkelt som möjligt att klara sig genom skolan, att man får det stöd som krävs. Att den som vill ha ett arbete och kan arbeta ska arbeta, och att vi då ser till så att man får stöd att ta sig in på arbetsmarknaden. Det är det som det handlar om, helt enkelt. Tack. Replik, Jonas Sjöstedt. Ja, så är vi framme vid debattens final igen här, partiledardebatten. Jag vill tacka mina kollegor som har deltagit. Kristdemokraterna har historiskt sett haft ett bekymmersamt förhållande till svensk jämställdhetspolitik. Under många år av partiets tidigare existens så var jag abortfrågan kanske den fråga som väldigt mycket gick ifrån, motstånd mot den svenska abortlagstiftningen. Det borttonat en hel del. För inte så länge sedan så tror jag att Kristdemokraternas kongress tog beslut om sambeskattning. Sen tror jag man ändrar sig igen. Men sambeskattning bedöms ju allmänt som en mest förödande åtgärd man kan göra mot kvinnors ekonomiska oberoende. Idag är Kristdemokraterna relativt ensamma om att bekämpa pappamånader till exempel, som syftar till att man ska ha jämnare uttag av föräldraförsäkringen. Så det är uppenbart alltid funnits ett problem med jämställdhetspolitiken för Kristdemokraterna. Och så kom jag på häromdagen, jag undrar vad som är Göran Hägglunds ideal. Om det svenska nu är någonting som ni har bekämpat den här jämställdhetspolitiken i viktiga steg. Vilket land är egentligen bättre? Hur skulle ni vilja ha det? Kan du nämna ett modellland där i jämställdheten som Kristdemokraterna skulle ha den? Tack. Replik, Göran Hägglund. Tack, herr talman. Sverige är mitt ideal. Sen fungerar inte allt som jag vill att det ska göra i Sverige. Och det på två olika sätt. En sak handlar ju om, och jag ska nämna de här frågorna som Jonas Sjöstedt tar upp också. Abortfrågan, Kristdemokraterna vill inte ändra den svenska abortlagstiftningen. Däremot så tycker vi att det är för många aborter. Och det tror jag möjligen att vi skulle kunna enas om. Vi behöver göra mer för att förebygga oönskade graviditeter. Sambeskattning är inte en del av vår politik. Jag tror att det skulle få konsekvenser som man inte kan överblicka, där många vore extremt olyckliga. Därför är inte det vår politik. Jämställdhet har jag självklart inga bekymmer med. För det utgår från att alla människor har ett lika okränkbart värde. Varje person ska kunna välja själv, ska ha så goda förutsättningar så att man har en möjlighet att göra sina egna livsval. Vad vi i Sverige har, och jag tror att det är det som egentligen Jonas Sjöstedt syftar på, det är ju att om vi tar Jonas Sjöstedt politik, där han säger då att han vill lagstifta om kvotering i företagsstyrelse. Då säger vi att det tycker vi är fel politik.
Vi tror att vuxna människor kan avgöra det här själva. Där finns också äganderätten som gör att startar jag ett företag så är rimligen jag som väljer vilka medarbetare jag vill ha och vilka som ska sitta i styrelsen. När det handlar om föräldraförsäkringen så har vi den något udda idén, nämligen att människor har en förmåga att bestämma själva om vad som är bäst för dem själva. Jonas Sjöstedt har ju en annorlunda idé, nämligen att vi kan rösta om såna här saker i kammaren och avgöra vad som är bäst för Kalle och Stina. Och därmed så infinner sig den lysande ordningen. Jag tror inte på det, utan jag tror att människor är olika och att man väljer på olika sätt, och därför ska människor ha makten att kunna avgöra själva. Replik, Jonas Sjöstedt. Jag tycker att det här blir en ganska bra avslutning på den här partiledardebatten, därför att den visar skillnaden mellan vänster och höger. Vi har i varje enskilt fall drivit på för större jämställdhet. Vi var bland de första att föreslå rätt till preventivmedel, rätt till abort, en bättre föräldraförsäkring, utbyggd barnomsorg. Det har varit vänsterns uppgift. Och med nästan varje steg då vi har förbättrat jämställdheten i Sverige och möjligheten till kvinnor för ekonomiskt oberoende, så har ni sagt nej, vi vill inte. Sen går det ett tag. Och då säger ni att jo, men det var ju ganska bra. Vi är inte längre emot det där. Vi var emot det då, men vi är inte emot det nu. Och ni kommer att ändra er om föräldraförsäkringen också, det är helt övertygad om. Och det visar liksom vilka olika historiska roller vi har. Och jag är väldigt glad att få tillhöra ett parti som idémässigt driver på för ökad jämställdhet och för modernitet i samhället. Och inte den i dess mest ursprungliga mening konservativa rörelse som du ger uttryck för. Och det tycker jag att du åskådliggör på ett väldigt tydligt sätt, och det vill jag tacka dig för. Slutreplik, Göran Hägglund. Tack så mycket. Jag tror på människors egen förmåga att bestämma själva. Och där går ju en skiljelinje. Ska de här sakerna bestämmas av, till exempel när gäller föräldraförsäkring, av föräldrar själva, eller ska vi fatta beslut om det i riksdagens kammare? Där går en tydlig skiljelinje, det är alldeles sant. Jag tror att människor i vårt samhälle, i alla samhällen, har en möjlighet att bestämma själva, och min människosyn leder mig fram till att människor ska få avgöra så mycket som möjligt på egen hand. Jonas Sjöstedt har en annan syn på människan, och då blir det naturliga för honom att allt mer ska beslutas med politiska medel. Och den diskussionen lär vi få tillfälle att fortsätta längre fram. Tack, och därmed var dagens partiledardebatt avslutad.